Torsten Böhm inlägget här borta. Där kommer Sätra och där är det mål! 1-0 för Hammarby och det kommer i matchens 22 minut. Jag undrar om det inte är Orlov som är sist på den. Är det Jakob Orlov som skickar in sitt andra mål då sen han kom till Hammarby? Det ska bli intressant att se bilderna. Sätra är ju där, men det är Orlov som skickar in den väl. Titta här nu. Inlägget från Torsten Bö. Orlov är högst, jag visste det. Mycket fin precision.